Det är match på G. Vi kör 3-4-3. För då blir det många mål. För ju flera mål, desto flera skål. Blir det mot kvällningen. Här är vi från Skogsvallen. Här är vi vårt gäng. Här är vi från Skogsvallen. Nu tar vi 3 poäng. Vi är haura, hera, spotta, grejs och lera. Klart att vi tar 1 poäng. Vi tar röda och gula. Vissa kan vara fula. Men det blir som det blir. Här är vi från Skogsvallen. Här är vi vårt gäng. Här är vi från Skogsvallen. Nu tar vi 3 poäng. Publikfavoriter, tror det som vi sliter för att kamma 1 poäng. Man hör mamma klacken, en abort i byabacken. Heja blå och pressa på. Här är vi från Skogsvallen. Här är vi vårt gäng. Här är vi från Skogsvallen. Nu tar vi 3 poäng. Här är vi från Skogsvallen. Här är vi vårt gäng. Här är vi från Skogsvallen. Nu tar vi 3 poäng. Ja, nu tar vi 3 poäng. Ja, nu tar vi 3 poäng.